Nedina tanka po patra. Flus i mun, men bara prata, flaka flaka, tiden kommer alltid få oss att stanna. Ha, vad säger du bror? Nada brorsan, vad säger du själv då? Det var tankspritt senaste tiden. Ja, walla, unga de tar kliv och de tar liv, det är ett sitt där ute. Sanningen alltså, snart de kommer ta våra texter ha? Svär bre, låt dem ta dem också bror, så länge de når någon. Som du själv sa. Prova er om penna och papper. Kolla vad som kommer hända. Om Gud vill, bror. Om Gud vill. Hey yo, live från programmen. Där kulor studsar och någon väger grammen. Alla slur funkar, le judgment tandem. Och blådårar spanar jag och så håller på vakten. För folk noja kronan stashar inkomst runt halsen. Och någon gjorde bort sin, vad fan finns pappren? Målvakt på transfer, kontraktslös. Ingen handske på handen. Vad med det? Varje gång jag pratar med... Fick en Osman, fick en bossman, han var lost man. Många bags och pennor... Håll i hatten när vinden vänder. Generationsskifte, äldre får utslagna tänder. Barn drar linor och käken spänner. Folk pushar kilo, någon startar bränder. Någon åker Dibo, så startas legenden. Silencio amigo, gatureferenser. Men någon sjöng en sång, fucking gul tendenser. Som i skin förälder får stå ut med centrumrebeller. Och två spelar full skriker, nu det gäller. Folk är låtsas, men gör det med flit. Infekterade områden, de tittar aldrig hit. Snoringar som ser upp till äldre snoringar. Klart snart de hittar dit. Rasta sinne med punda minne. Stå med yngre och peka finger med thug life linne. Vilken blod, svett och tårar. Jag uppväxt bland tuggzatt och kalla kårar. Knark, vapen och massa blå dårar. Sommarloven är bara varmare vårar. När våra grabbar sticker på lov och någon lovar att hålla stashen kodad. Allt försvann, någon blev rånad. Så nu båda får låna. Och än en historia där några går under. Och det är ett under hur vi får samhället att gå under. När barn slutar leka ute, förväga sten och gräs i gungor. För det lockar kunder. Skocka in ett, den bankas i runder. Och sen mina småbröder skriker, kom den är dunder. Lillen flex efter en lina flex. Vart ska du min broder? In mot city. Ångesten kommer imorgon, så ikväll är han driftig. Abin kickar in, ja han börjar bli gittig. Rebecknas mellan jourlivs. Folks jourer är längre än jourlivs. Och knapras det kartbit, ja visst. När grabbar med mätta magar står hela dagen och jagar. En hunger i djungeln där bröder assisteras genom aina ruschen. Och folk tvättar av sig synder i häktesduschen. En broder bröt bröd med bröder, men bytte bröder för brödet. Så kunderna, nu ett söderbröder, blev nu bröder från söder. Men han var inte som dem. Hans kläder gick sönder. Han försökte och försökte. Men det gick över. Gräns. Han blev förstörd, bre. Bläddra blad. Läste klart. Men inte vänster till höger. Underkastelse. Övermakt. Fem pelare. Göra hajj. Fredagsbönen. Öka kraft. Så wallahi hojo. Inga mer övertramp. Tack. Okej, okay, nice. Men vad är det du vill komma fram till, bror? Bror, det jag vill komma fram till är... Man måste ha tålamod när man går i våra skor. Här ute kommer kärlek med hårda ord. Jag reflekterar. Poesin blev en målarbok. Texter om hur båda slogs och några dog. Varför är min inspiration alltid en förlorad bror? Han var ju bäst tills hans låga dog. Jag gick hem när kolan drogs. Sanningen, han kom aldrig hem från tallriken. Gick från stark och smart till falsk och svag. Kan någon snälla ge han en bamsekram? Jag har inte ens tid för honom. Upptagen med ett fucking inkassokrav. En sorglig saga. En konstig vana. Snälla broder, kom tillbaka. Kom tillbaka, kom tillbaka. Ah, bror, du låter tjock deppig, eh? Vem är du arg på egentligen? Jag vet inte, alla bror. Ibland är jag arg på alla.
Häromdagen det hände en grej. Fick en insikt. Att vi känner dem på riktigt. Och ni när det är viktigt. Så låt oss syna fake före bilderna. Ställ er sist i kön. Vill bara stå före på bilderna. Vart fan var ni före bilder, före bilderna. Jag har sett äldre blåsa yngre. Med brandtalskraft. Vad gör du? Walla, det var inte, walla, chill, walla. Lyssna, cuz. Tror jag kan kritiskt från dig två till mig och två till grabbarna och sen du löser det, visst? Bro, vi stänger den gamla nu. Är jag så här på mig, visst? Det är klart. Du vet hur det funkar här. Walla, vi behöver mätta magar. Jag är trött på att fastna i kallprat. I en samtalskvart. Här i tugget finns det inga ansvar. Fast allting låter allvarsamt. Och jag vill inte ha mycket. Vill bara se Paulos, Omar, Javer, Ta och Zidane få en landslagsplats. Jalla mannen, jag har suttit här bredvid dig 15 minuter nu. Vad är lösningen? Walla bror, det enda jag kan tänka nu är spring inte ifrån er själva. Lär er jobba med dalarna. Topparna sköter sig själva. Älska er själva som ni älskar små barn. För även en trasig klocka har rätt. Två gånger om dagen. Med dina tankar på papper.